Hey YouTube! Hey! Hey fans! Hey the fans! Så bara, jag syskar några småböten också, jag vet inte säkert. Wow! Jag stackar till mig! Jag kan följa med sal! De showade Oh my god. Jag kom med. Fjärd! Jag är nog inte show där. Easy. Nu är jag inte 8 trush. Beneath the Atlantic Ocean. Alright. Hade man bara BioShock 2. Ja. Ja, för till att jätte håll tänkerna. Jag vet inte vad det är. You're in Big Daddy. Shocker! Att man var också så att det får nisch. Att det är. Ja, fitteljänta som lyssnar faktiskt en demon. Och sticker En shotgun. ting. Gott att du... I think I ever do ofta, huh? Yep. I think I ever do ofta. If I inte ofta är det just det. Oh yeah, Big Daddy. Esbern. Big Daddy. Du är en Big Daddy. Yeah. Daddy. Oh, okay. Take old daddy. Okay, I'm kinda... Oh my god. Jättedemonisk. Dräcker hon där? Hon dräcker den inte. Åh, den så stark. Nej. Är det blå? Kanske. Jag står boja efter det. Jag tror du visste jag skulle det. Okej. Wow! Oh, yeah. Trappar jag. Jag är snedbotten ner. Haha. Now you remember. Mercenary? Wow, shit son! Okay, let's see. Han borrar butchen honom. Ah, slayas ner och... Oh! Holy shit. Då var det med... Ah. Han plackade gröna honom. Kalla eller snäppen inte tar Esbern. Tas vi börjar. Let's see. On the level 36. Okej. Demonjätta. Jag hade Kan man där vara bättre? On your knees. Nej, faktiskt inte. Det är ju en räganek bättre, men... What? Couldn't like a curiosity outside. 8 fors. Oh. Hey. Och till real. Hey! Wait! Hey! Shut dig själv! Inte skjuta dig själv! No! Nej! Don't do it, man! Ah shit! You're running your life. Fuck, good game! Att smäller! Game over! Game over! Makes Snatch angry! Yes. But what? Yes, you guys aren't friends. Aww. But jag så vid Tuccio. I shot you there, Andrias! Just taken care of! Wow. Wow. Att granaterna kör mig. Okay. Apparently jag kom efter Aloyve. Sint närmare så just. Ja, nej, never så. Esbern. Hur ska det vara levande efter? Magic. Hur ska det göra? Jag shit en bullet in my face. Men du lämnar ju upp till köra inte så. Hur ska man det? Första C för crouch. Okay. Is that for control? Stupid. Whoa, what the hell? Du kan det awesome stuff. Ja, det awesome stuff longest streak. Börja. Det är det. Han är ju droppar så äckligt chockad. Men jag förväntar mig att det är med på det. Wow, shit son. Kva?
Laita rummet som är extra. Jag röjde hoppet det av. Men det är så skylda räcka. Ja, man tycker jag myself. Jag släpper ner lavan nu. What the hell? Oh! Little sister? Oh. Vad är det? Ja, jag ska sitta att stone och sledge. Släppish. Consider this your Whoa! only. Holy shit! Ja, all over again. Jag hoppas jag hoppar ner också när vi detta där ner och försvinner. Jag vet inte vad Ja, jag förstår Andrias. Bye. was sleeping for such a long time. Whoa. And Eleanor has missed you. Find her and you'll be all better. Hade creepy as shit där. Whoa! Fuck, we're there! What the fuck? The hell? Operation turn nu. What the fuck? At last, a signal. You, who are bringing this dead city to life, listen. What? My name, it is Tannenbaum. I know who you are, and What? I am in much need of your help. Please, find me in the Atlantic Express train station. Bounty board. Hur kan det vara? Varför jag kommer att spela så att allt näka som bara brainwashar med hjärnan för att ge upp för dig? What? Spela med. Andrias. Och hade en Big Daddy utanför det? Hej Big Daddy! Jag hade en Tänk fixat så det. då. Upp. Ah. Haha. Jag är känslig för. Hej! Hej! Känner du röra mig? Kom här! Ah. Come here, man. I don't want to hurt you. Or yes, I do. Yeah, I have them in weeks. an epic... This is Dr. Sophia Land with a message for the people. Ja. Remember, Ja, real. you are not alone. Yeah, känslan. As leader, but as a mother to the Rapture family. Hey! Rapture! Rapture! Yes, epic. Oh. Oh, hi! Little sister. Yeah. Little sister. Ja, det verkar vi ett lina vi känner vid pipeline. Oh, hej! Spänn. Ja, runt av haxlar. Ah, shit! Kan det där för något gå? Till water? Wow! Han nickar till mig. Och jag vet inte. Wow, shit! Ah, shit, son! Säg. Tjena. Ah, fuck, nej! Släcka med. Släcka sig! Ja, jag med vidare switchen. Nej, Sven. Epic. Här kan du. Har du löst det? Ah, Hey, come here! Get back from me, pussy! jag går se. Oops. Damn it! Ja. Ah! Men Sven, sluta kan jag inte. Whoa! Shit, son! Tack för det, Andrias. Hur går det för? Jag drunknar på er här var... Sven, sluta kan jag Oh, inte. hell no! Jag kan svimma! Igen? Au. Awesome! Jag säger en hjärna, jag kör spilsen där. Jag kör sig igen. Play upp i luften och så landar jag cannot mops. harm you. It's good. But rapture is the death of many great men. Ja, jag Alone, ser mig you will ner. not last long. You can still reach the train station. Kan det ta evigheter Find för me nästa there. där side? Yeah. Hey, yes. Big Daddy. Han pläckar ockurs. Wow, shit! Han är seriös! Okay. Fuel.
That ger en fuel tanke under vattnet. Helvete. Hej, jag hade som i haltet er. What? Han säger inte circles of value. Shit. Esbern. Ah, shit. Well. Rapture. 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 Rapture family. Yes. Rapture. Rapture. My rapture. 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 Rapture? Det var den mainstream man ser rapture. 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 I'll quit. Whoa. Let's sing Betty. Dude, that's awesome. Welcome to Rapture.